Klipp till VB2. I kvällens Dabrowski går Stina på bordell. En bordell där även kvinnor kan köpa kärlek. I studion sjunger världsartisten Marie Fredriksson. En hyllning till VB2. Dessutom Sanne och Anne från Danmark och Lasse och Drasse från Sverige. Direkt från Studio 3, Dabrowski. Häftigt band ni har. Marie, du får vänta en stund där fram i baren. Tack. Så kommer jag till dig sen. Välkommen. Jag ska säga att Totta Näslund ska vara här ikväll också. Och så hoppas jag verkligen att Brasse Brännström hinner hit. Han håller på att spela med i pjäsen Skvaller en bit härifrån. Jag har ju varit på bordell i Amerika i Reno i staten Nevada. Och på Mustang Ranch, som den här bordellen heter, så har man börjat med jämställdhet. Det betyder alltså att även kvinnor ska få köpa sig lite kärlek, eller vad man ska kalla det. Jag tycker nog att den här idén verkar rätt befängd, men det verkar inte befolkningen i Reno tycka. You mean for the girls? Oh, I see where you're coming from now. I mean, you know, equal opportunity. I mean, you know, equal rights. Why not? For women? Yeah. Yeah. Well, what's good for the gander? Why isn't it good for the goose? That's all right if they want to. I don't care. Doesn't bother me. I'm too old for that stuff. I think it's great. Super. Sure, they deserve the same thing that we deserve. I just went to Mustang Ranch the other day. You were? Yeah. What did you think of it? Very good. Uh-huh. And what do you think to have a similar place but for women? With males yeah, working? Yeah, good. I mean, then men can go, then girls got to go over there. You think that's a good idea? You mean the woman's got to have a place? Well, the woman got it now. Yeah, but they're working there, but I mean a place where men work and women go to have fun. I don't get it. Ja, det är inte så lätt att begripa allting här i världen. Men om en liten stund så ska vi berätta mer om hur det fungerar på Mustang Ranch. Mr. Blackwell heter en man som är mycket, mycket amerikansk. De senaste 30 åren så har han varje år utsett världens 10 sämst klädda kvinnor. Och i Sverige så brukar det bli på sin höjd en liten notis där. I Amerika så är det en världsnyhet. Mr. Blackwells trädgård är nerlusad av journalister och tv-team. Det är nästan som när den nådiga luntan presenteras här i Sverige. Och Mr. Blackwell, han är alltid inbjuden på alla viktiga fester. Några som har funnits med på hans famösa lista de senaste åren, det är Madonna, Cher, Lady Di och faktiskt också Bette Midler. When you're at the height of your fame, then he tells you how terribly you're dressed. If you cool off, you know, if you're no longer as hot as you once were, then you don't make, then you're not on the list. It's actually kind of sad when you're not on that list anymore. Mm-hmm. So you were not offended when you were on it? No, I was thrilled, because it was sort of an indicator that I was worthy of mention. You know, if I had been someone that he, that, there, listen, there are a lot of badly dressed people out there. But he only picks on the most famous ones. So it was sort of an indication of how famous you were at the time. I'm saying what most people think. And every time the list comes out, they say, well, I gotta tell you, you're really right. I mean, they do look awful, you know. So, let's now have a look at some Swedish women who dress. This is your queen. Yes. So, what do you think about her? The way she dresses. The only dress I feel is unworthy. Everyone looks like there's something wrong with their legs wearing a dress cut at that length. She's gorgeous here. But this is the only one I don't like. But this doesn't mean she's badly dressed. Does she qualify wearing that dress to be on your list? If that was the only one I had seen, she could have qualified. Okay, let's have a look at another lady. But I see past it in her. I see a perfectly gorgeous mind. Mm-hmm. Now, a lot of these movie stars, you look past it, and there is no mind. You see nothing. I mean, you see like the inside of a baseball, empty. So what do you see here? If this were my mother, I would be embarrassed. I've got to tell you, she looks like she probably works late at night and probably gives change for a quarter. I mean, it's that whole, I just think she's horrible looking here. But she's a professional. No, this is professionally awful.
I don't think you ought to look like you're running around in your underwear is what I'm trying to tell you. In here, this picture, she looks beautiful. And what professionally, if she wore this as a gown in society, socially, I would say it was not good taste. It's just far too theatrical. We have a woman who is not Swedish, but she's very well known in Sweden. Well, the first thing she ought to learn is how to stand. I mean, she looks like someone, you know, a duck with a broken neck. I can't believe her. Number two, this illusion dress is about the tackiest version of illusion dresses that I have ever seen in my life. And number three, if you're going to wear it out on stage. And is this her husband? If I were him, I wouldn't be smiling. I'd be probably knocking her down and grabbing her out of the room. This is no way for this woman to look. So what about me now at last? Oh, well, honey, you're hopeless. I mean, you look so farmery. I mean, you do live on a farm, don't you? Maybe I wish I did. It's this covered wagon dress. You know, like you were crossing the mountains to rediscover, you know, America and all that sort of thing. Fashion did this, and I don't reason with it. You could be so pretty. So, Mr. Blackwell, you said you didn't like my farming look. How shall I look? Stina, this is the way you should look. Yes. Really? Kalle, Göran, ny teori. Vänta, ja, jag är spänt på. Jo, ikväll så tänkte vi dra på oss rödstrumporna och bli feminister faktiskt. Det tycker jag var mycket. Det är ingen annan som gör det. Mm. Nej, men vi såg ditt reportage där om Loredanas klänningar och vad det nu var. Och det som slog oss, det var ju hur han såg ut själv, den där Blackwell. Modeoraklet. Ja, men det är så typiskt. Kvinnor blir bedömda efter utseendet, men män, de får se ut som kommer hjälp utan att någon reagerar. Liksom. Ja, jag menar, det är som Mona Sahlin, vår arbetsmarknadsminister. Alla vet att hon har punkfrisyr, men vem vet någonting om hennes politiska bakgrund? Ingen. Ingen alls. Och när finnarna, de fick en kvinnlig försvarsminister, vad skrevs det om då? Hennes åsikter om Varsava-pakten? Nej. Hennes frisyr kanske? Ja, nej. Inte hennes åsikter om fredsrörelsen heller. Hennes tånaglar. Ja, de var knallröda. Ja, jag menar, när kommer någon att riva av Roine Carlsson sockerna och ta sig en titt? Ja, visst. Nej, men det här är så orättvist. För jag menar, Birgitta Dahl är en sån här exempel. Folk driver med hennes utseende och håller på. De tar flaskbottnar och sätter som glasögon och stoppar två tåg i käften och folk skrattar ihjäl sig. Men det är liksom, det är ingen som tänker på hur Hans Werthén skulle göra sig ett par tangatrosor. Ja, men så här är det. När det gäller män, då räknar man meriter. På kvinnor räknar man celluliter. Och Ingrid Karlsson, kommer ihåg allt gnäll som var här om året om hur hon såg ut och hur hon klädde sig? Ingen kritiserar Ingvar. Och ändå så har man ingen skillnad på dem. Det är som är Lars Orup på hans boxer. Buff. Ja, visst. Och den här solariestekte Jan Karlsson, Sass Karlsson, som sitter där i sin vita, kortärmade skjorta med slips. Ska det vara en stor industriman? Jasså, han ser ut som om han jobbar på McDonalds. Mm, och hur mycket har man inte läst om hon på Aktuellt, den här Anna Lindmark och hennes sensuella läppar? Men jag menar, varför får man inte läsa om Bengt Östers fylliga kinder? Snacka om gäddhäng. Ja, på sätt och vis. Jag tycker synd om männen. Så här, ingen ser dem. Alla tittar på Silvia, ingen tittar på kungen. Mm, fast när det gäller kungen och Silvia, då är det nästan, de skulle tjäna på om det blev ombytta roller. För Silvia har ju hållit på... Att man tittar på kungen. Ja, men Silvia har ju babblat i åratal om handikappade barn och allt sånt där. Men det är ingen som har lyssnat på, alla bara tittar på hennes fula hattar. Men kungen å andra sidan, han får se ut som han gör, och det gör han ju verkligen. Men hans uttalanden blir däremot jätteuppmärksammade. Med känt resultat. Ja, men vad är det här för jämställdhet? Jag menar, ska det vara ytligt så ska det vara lika för båda kön, tycker jag. Ja, visst. Dags att granska gubbmodet. Mm. Okay. Och så här ser det ut när man tar sig en titt in i herrarnas värld. I regeringen är gråsossen trendledande. Oppositionen har svårare att enas om en gemensam färg. Ekonomen Bengt har hittat sina rutiga byxor längst ner i reakorgen. Kanske en randig topp för att bryta mönstret. Hårglädje i höst, stil är huvudsaken. Svenssons strama, Karlssons kalufs. Det är inte bara snobbar som joggar. Här är ett krispaket med tofs. Fotbollsmodet, så rött, så rätt. Balla bågar för män som vågar. Glasögonormar med glamour. Och han går som en karl, han
Han ser ut som en karl med en kropp. Konservativt djungelmode. Karl kolonial. Om jag nu är så ful. Nonchalant. Eller en himmelsblå tunika. Figurnära. Slipsar med sug. Bilds lilla röda. Stramt blått. Och höstens fluka är kommunal. Vacker i vinter, keps. Miljömode, sorterade sopor. Oblygt, oblekt. Du skadar inte med lite glamour i politiken, tycker jag. Macho, malm, höst från öst. Ingvar blir indisk, kungen blir kurd. Plast, sitter rätt, håller tätt. Fuktigt, farligt. Till sist badmodet, fräckt, framhävande. Med plats för en kar. Ja, vad säger du om hans kompis? Din kompis med hans klädsel. Ja, det är viktigt med kläderna. Det är det. Tycker du att man ska börja bedöma män efter deras kläder? Så är utseende som man gör med oss kvinnor. Jag vet, jag har faktiskt inte tänkt på så på det viset. Jag menar, det är klart att man bedömer människor hur de ser ut. Va? Men om man ska helt enkelt tänka på hur folk är klädda, det skulle vara rätt jobbigt. Mm. Fast det gör man ju rätt mycket när det gäller kvinnor. Jo. Du är väldigt känd i Sverige, men jag kanske ska presentera dig i alla fall. Välkommen Marie Fredriksson. Tack. Jag sa någonting om din klädsel när du kom, att vad fin du är. Ja, jag gör mitt bästa för att leva upp till rockmyten, sa du då. Nej, jag gillar svart. En underbar färg. Mm. Men jag menar, du klär dig väl som du själv tycker som jag är? Själv, ja. Ja. Det är inte så att jag har massa folk som ska tala om för mig hur jag ska se ut. Utan jag gör det vad jag känner inuti. Mm. Du är inte stylad? Nej, det är jag inte. Nej, du gör som du själv. Ja. En annan sak som förvånade mig lite när du kom idag, det var att du... Det går ju så förtvivlat bra för dig. Du är så framgångsrik. Och ändå så såg du inte alls ut att vara så där fruktansvärt glad. Och... Jag tycker det är rätt så svårt nu i höstmörkret. Sådär. Men det är därför den här tågplattan har varit så... Som jag ska sjunga sen ju. Mm. Så skimmar den aldrig i havet. Den har varit så verkligen ett ljus i höstmörkret för mig. För den, det var så kul att gå in och göra någonting helt själv. Ja, du har alltså arrangerat och producerat. Jag är ihop med Anders Hallén. Mm. Och det var verkligen skönt att gå in och sjunga på svenska. Det var så länge sedan. Mm. Så att det har betytt mycket för mig. Och framförallt det här att du fick bestämma allting själv. Ja, ibland är det rätt skönt att bara få... Jag menar, jag jobbar ju alltid bara med män, vet du, runt omkring mig. Ibland är det rätt skönt att gå in själv och bara bestämma. Sanne Salomonsen, som också är med i programmet, hon säger att för att vara i rockbranschen så måste man vara till hälften man. För att liksom klara sig som tjej. Jo, det stämmer. Du tycker det? Ja, det tycker jag nog. Att man, jag menar, det är ändå en speciell jargong. Det blir det. Jag menar, så fort det kommer in lite fler tjejer så förändras det lite grann. Mm. Men som nu, jag är så god vän med Per Gessle som jag då jobbar med dagligen nästan. Jag menar, vi har ju känt varandra i så många år så att då blir det en helt annan grej, va? Och likadant Clarence, vår producent och alla musikerna. Så det blir ju mer som en familj nu. Vi har hållit på så länge nu. Så att man tänker. Men det är ju ändå oerhört mycket män. En annan grej jag tänkte på var att du har ju gjort så enormt mycket i Amerika och promotion och sånt där. Och så kommer du till det här lilla pluttprogrammet liksom. Är det något för dig? Ja, det är jättenervöst. Och vad här? Ja, för att här hemma är det liksom, dels är det en oerhörd skillnad, dels att göra, sjunga på svenska, komma hem. Man vet att mamma sitter och tittar, familjen tittar, vänner och sådär. Och det är, då vill man ju göra sitt bästa verkligen. Det försöker man göra alltid givetvis, men det är alltid något speciellt att vara hemma. Mm. Har du ringt till din mamma idag? Ja, det har jag gjort. Du ringer varje dag? Ja, nästan varje dag, inte riktigt. Till Ines? Ja, hej mamma. Varför gör du det då? Därför hon betyder väldigt mycket för mig. Det är, för mig är det väldigt viktigt att ha kontakt med familjen. Och det är ett stöd framförallt. Mm. Okej, du ska sjunga om en liten stund. Ja. Just nu ska faktiskt Totta Näslund sjunga en låt från den här omtalade tåbplattan. Den heter Jag är fri, jag har zonat. Fast det undrar jag om Totta hör. Thank you.
har sonat mitt gräsliga brott som ett dråp av en neger bestod. Jag vill glömma den förfärliga tid som har gått sen den dag då polisen mig tog. Inte tagit ingen harm i mitt hjärta jag bär, fast jag lidit i dagar och jag var ung, jag var full, jag var fri, jag var kär. Och då vet man hur illa det går. Det har skrivits en visa som handlar om mig när jag gick på passé och kolon. Det är dock inte sant allt som säger som mig och som sjunger så på grammofon. Men ut i Buenos Aires jag borde gå på den illa beryktade kron, där kreolskan stal hyran jag ut hade fått och den egen fördärvad jag slog. Månen så sorgsen en kväll i mitt fängelse tittade in, där jag satt på min brits i min ensliga cell med en dyster och allvarsam min. Då hörs en klingande röst som uppstämmer en sång som den förr hade sjungit för mig. Det var hon från kaféet på Paseo Colón som var ledsen och ångrade sig. Men den vinden som bar hennes toner till mig kom från havet där friheten är. Och hur ljuvligt en jänta beklagade sig, och fast kanske jag ännu var kär, så sa jag Fritjof Andersson lurar man nog ett par gånger med vin och med sång. Men det sker ej två gånger på samma krog, och ut i var han blott en gång. Ja, tack Totta. Den gode Evert Taube, han diktade ju en del om glädjeflickor, flickan i Havana till exempel. Men glädjepojkar, det låter ju rätt trevligt. Låter rätt trevligt ska jag säga. Den här legendariska bordellägaren i Nevada, Joe Conforte, han har bestämt sig för att det ska få finnas glädjepojkar, eller om man uttrycker det lite mer krasst, manliga prostituerade på hans bordell. Och för han tycker ju att det är ju så väldigt inne det här med jämställdhet nu för tiden. Och om män får köpa sexuella tjänster så borde väl kvinnor också få göra det i jämlikhetens namn. Good afternoon, Mustang Ranch. Okay, and then you follow the Mustang Road straight ahead. It's on the south side of the freeway. Can't miss it. Ja, Mustang Ranch heter alltså den här bordellen, och den är bara en av många i den här delen av Nevada där bordeller är helt lagliga. Hittills så har det varit en vanlig bordell, och Harry Stone, han har jobbat där som alltiallo och kassör i 7 år. The first time I ever came out here, I was a cab driver, and I just got to know the bartenders and the girls, and before I knew it they asked me to work here one day, and I said sure. So you were a customer to start with? Oh yes, many, many, many times I was a customer. A regular? Oh yeah, I was out here 3 or 4 times a week. Uh-huh. So what did you think of the girls? Oh, I love the girls. I've dated nobody except working girls in the last probably 10 years. I've been married to 2 working girls. So I'm just not even comfortable around straight women anymore. Just working girls. Yeah? Why is that? I don't know, it's healthy. I mean, I know it's clean. I know the ladies are checked by the doctors all the time, and I just feel comfortable with them. What's wrong with women out there? I don't know. I guess maybe I'm a little shy sometimes, but I just feel more comfortable around here. Mm-hmm. And the women you used to be married to, you didn't mind that they were working while you were no, married? No, not at all.
not at all. Not jealous a bit? No, no. I just, oh, after we were married a while, it kind of, you know, I kind of said, well, maybe you shouldn't work as much. And what do you think about the new model with men working here? Well, I think it's a good idea. I get several calls, I mean a lot of calls every day, and the ladies are saying, when are you going to open the new place? We want a place to come to. We think it's, we believe in equality. So I think it's a good idea. Är inte jag så övertygad om att det är. Det är Joe Conforte som har kläckt idén om det här med bordeller för kvinnor. Det är han som äger Mustang Ranch förresten. Och han tycker förstås att idén är lysande. Well, you know, I honestly think that there should be one. Really, because let's face it, why do people come here? They come here for pleasure, right? So why shouldn't women have also pleasure? What would a woman get here then? I mean, I don't know what you mean by get. You mean what kind of... No, well, see, with women, you have to do it a little differently. You can't have it the same way as men, because with women, men, they come in, they get satisfaction and leave. With women, you have to wine them, you have to dine them, you have to dance with them a little bit, feed them a little bit, give them a nice meal with candlelights and stuff like that. So with women, it would be different. They would come for perhaps a whole afternoon or a whole evening, and the male companions would dance with them, would dine with them, and then do the rest. I have my doubts, you know, because I think, aren't men and women different in their attitude towards sex? No, you're absolutely wrong. You're absolutely wrong. Women want sex as much, if not more, than men do. It's just that they're not aggressive as men are. But also, some of those women might find one of these guys and might want to marry him. You know? That's happened with these girls here, you know. Many times a girl here gets proposed by the customers, and she goes and marries them. We don't, you know, they're not here anymore. What do you think about that? I see nothing wrong with that. Absolutely nothing, because I don't know how much you know about this business, but as you knew as much as I do, you would come to a conclusion that. Not all of them, but there's always exception. But the average girl that works here and then quits, she would make a better wife than the one that doesn't work here, because she's already knows how to satisfy a man, how to please a man, not just sexually, but every way. But she knows how to satisfy the guy, but will she get the satisfaction after being working here? Well, that has nothing to do with it. Now, I don't know. I can tell by the way you ask questions, you're very naive when it comes to sex. After working, it has nothing to do with it. Either a girl she sexually arouses quickly or she don't. It makes no difference whether you work here or not. Believe me, that has nothing to do with it. Nothing. But there is one problem now with guys, you know. I mean, girls, I talked to a girl here, she said she could have at the most 22 guys true. In a day. That is true. So how will you do with the men? They won't be very, like, lucrative. No. Well, you asked that question, but you're not thinking. Now, there's more than one ways to make love. Now, you know that. That's number one. Number two, we would have, here we have maybe 50 girls tonight, 40, 50, and there would be 200 customers, 300, 400, 500 customers. Now, with women, you're not going to have that kind of a volume. We probably have 7, 8, 10, 12, 15 guys for maybe 5 women. Carlton är pionjär på Mustang. Han har frilansat som gigolo i ett par år, men nu är han alltså den första som jobbar som så kallad manlig partner på Confortes bordell. Isn't there a problem for a man to turn on when you kind of have to? Well, it's a psychological thing. So how do you manage? Well, I think of other things. Do you? Sometimes. Like what? Sometimes I think of... sometimes I think of a girl that I met one time and never saw her again, but it was one of the things that I can imagine and fantasize that would turn me on. So what kind of women are your customers? All kinds. Young, older. Sophisticated. That's mostly mine that have money or widows, you know, that have money, or even some working class, but not as often working class, because they really can't afford that much. Do you make a lot of money? Yes, I do.
Do you think people's attitude is different to a man doing what you're doing compared to a woman? Yes, I do. Because even though women are becoming more equal to men in most countries, there's still that stigma. For instance, I would probably be looked at as and envied by other men and women, for that matter. Whereas if I was a woman sitting here saying the same thing, a lot of women and some men would probably think, well, what trash that is, you know. So it's different scales, unfortunately. But that's the way it is, you know. So you're proud of your profession? I'm proud to be able to do it. No. Can I get fun of satisfaction. I can't get no satisfaction. And we try. We try. And we try. Och vi har prövat. And we try. Och vi har prövat en gång till. And we try. Och vi prövar squash igen. We can't get no. Vi kan slå dig för något. Satisfaction. Åh, vi kan slet ikke få noget. Vi kan overhovedet ikke få noget. Gosh. Men om ni hade träffat den här Colton då, den här manlige. Den där långhåriga kockespanien där. Han är ju inte direkt min typ, om man får säga så. Men du tänker på om man kom som kvinna på ett bordell. Skulle du kunna tänka dig det? Nej, det skulle jag inte. Jag vill nej, sån kan man inte göra. Inte för mig personligen. Du då, Anne? Nej. Jo. Låt sanningen komma fram. Nej, det tror jag alltså som så farligt som sex är idag, vi har inte kunnat göra det. Nej, men man må det säga. Alltså jag vill det säga att hvis ett människa jag älskat hade AIDS, så vill man naturligtvis också kunna finna ut av det, men det är en annan sak, för så älskar man ett människa. Jag vill aldrig någonsin kunna gå på ett bordell med de chanser där. Tror du inte? Vad tror jag inte att på ett bordell är det sådan att det är säker sex. Precis, det är det. Det som är det stora argumentet för bordeller, va. Jag är personligen sipp svenska och tycker att bordeller borde inte finnas. Men jag tänkte att ni skulle vara lite friare danskar som skulle säga. Tror du inte också det har en eller annan effekt med att det kanske är någon människor som kommer av med någonting på ett bordell, alltså var de måske vill gå ut och vara våldsam eller vara obehaglig överfor konen eller på den sätt. Tror du inte det har en berättelse? Nej, jag tycker faktiskt inte det, därför att det är ju alltid någon som måste sälja sin kropp och det står jag liksom inte ut med den tanken. Nej, men det har de gjort alla dagar och jag tror faktiskt att det kan, som Anne säger, avhjälpa ganska mycket frustrationer, instängthet. Jag tror faktiskt man ska se på det helt professionellt. De gör det de gör och att de så får lite pengar för det. Jag menar, det är många som gör det utan att få pengar för det. Det är många hemmafruar som gör det. De tycker inte det är särskilt roligt eller ballt. De gör det i alla fall. De är ju gift med mannen. De får ju liksom göra det. Kanske de tycker det är ballt att åka på en sån ställe här. Och tjäna lite pengar. Det är ju myten, att det är liksom hemmafruar. Det kan jag tala om, för att det var inga hemmafruar som jobbar på det här stället. Men jag vet inte, vi kanske ska lämna det ämnet. Men ni var lite friare i synen än vad jag var i alla fall. Jag tycker man ska men du har bara en son. Men du skulle kunna tänka dig att låta din dotter jobba där? Nej, men det tror jag slet inte hon är. Det tror jag slet inte hon är typen. Nej. På. Jag tror ingen tror att just deras dotter är typen för att jobba på bordet. Men vi måste prata någonting också om rockbranschen. Det verkar vara matriarkat, tycker jag, i Danmark. Alla riktigt stora rockstjärnor i Danmark är kvinnor. Vi glömmer Kim Larsen för ett ögonblick. Ja, det är heller inte riktigt. Det är alltså faktiskt också en del manliga stjärnor. Men det är i alla fall påfallande just i Danmark. Jag tycker inte du har rätt. Nej, det gör jag inte. För jag tycker att... Nej, men lyssna. Det är för att ni känner till 4 stycken. Vi har många fler, självklart. Men ni har också jättemånga kvinnliga... Jo, det vet jag. Men de är inte lika på något sätt tongivande som ni är ändå. Jag tycker att ni har lika stora personligheter här. Jag håller inte med. Nej. Men ni är i alla fall jättestora personligheter. Kan inte tala om varför det är så att danska kvinnor ändå på något sätt verkar vara frimodigare eller våga lite mer? Man måste vara hälften man, säger du, för att vara kvinna i rockbranschen. Det är ju för att när du börjar som ganska ung så blir du påverkad. Och vad är de män som finns omkring dig? Du ska lära dig att prata samma språk. Men därför är det ju
underbart att vara kvinna ändå. Det är en styrka att kunna bevara sin kvinnlighet, det tycker jag. Men du måste vara jättetuff. Jag är tuff. Det är du också. Okej, tuffa dansker och tuff svenska. Vi ska återvända till den här bordellen. Vi har inte sett färdigt på det än. När jag kom dit första gången så blev jag faktiskt helt förstummad. För jag visste inte att det fanns sånt här på verkligheten. Det var precis som i en film. Killarna kom, ringde på dörren, blev mottagna av en så kallad floor maid som ledde in dem. Så satt en massa tjejer ut efter väggarna och så ropade den här floor maiden, line up girls! Och så fick de ställa upp sig på en lång rad. Och så sa de, Sanny, Annie, Stina! Nästan. Ja, det sa de inte. Och så valde då killen ut vem han ville vara med och så gick de iväg. Stine. Och den här Joe Comforten, när du... Den här Joe... Vad det så att han skrev mycket sådär av tjejer. Sådana är inte vi svenskor. Why did you go there? Den här Joe Comforten, han är inte vet vad han gör skulle jag säga. För att de som var lite mer bedagade sådär i min ålder, va? De puffade han undan och så puttade han fram de här som han tyckte var väldigt unga och fräscha. De här hororna, de jobbar också stenhårt. 14 dagar i rad och då får de överhuvudtaget inte lämna bordellen. Det luktade väldigt märkligt där inne också. Jag kunde inte begripa vad det var. Till slut så vågade jag mig på att fråga och då berättade de att det var kondomer som luktade så där. Det var så otroligt mycket kondomer där. Kartonger och hela rum som var fyllda av kondomer. Så det var faktiskt säker sex, det får man lov att säga. Och det var en märklig stämning, en blandning av någon slags rå hjärtlighet och iskall affärsmässighet, får man nog att säga. Men... och så satt det skyltar överallt där det stod kondomer obligatoriskt, fråga gärna efter orgerummet och släng smutsiga handdukar här. Och alla sa förstås att det var en sån fantastiskt trevligt och naturligt alltihopa det här. But you say everything is all right here and all the people who are in here say that. But still you don't want your wife and you don't want your daughter to work here. Who said that? You didn't say that. Everybody else did. Well, I didn't. I didn't say my wife. Of course I don't want my wife to work here. But my daughter... If she decides to work here, and naturally I'm going to try to talk her out of it. Sure, certainly, any father would try to talk a daughter out of it. But if she insists and says, no, I'm going to do it anyway, and she's of age, and there's nothing I can stop her, legally stop her, then I'd much rather have her, she works here than on the street. What is the difference for you when you have sex with somebody you love, free sex, and when you have sex? Well, if you want to know the truth, the way I feel, I'd rather have sex here than at home or whatever, because it's here. It's you're more relaxed. A man's duty is to satisfy a woman, and he should do it. But if you don't feel like doing it, then you don't have to do it. That's why I much rather have it here than at home. You want me to tell you the truth? That's the truth. And what would your wife say if she heard you say this now? Nothing. What could she say? Joe Comfort har alltid ett par av de fräschaste tjejerna som sina speciella favoriter. De ska alltså alltid finnas till hands när han vill ha deras tjänster. En av de här tjejerna tyckte jag verkade väldigt trevlig, men varje gång jag försökte filma eller prata med henne så kom Comfort och avbröt. Så till slut så bestämde jag möte med Kami i smyg. Hon har jobbat på Mustang i ett halvår och det tyckte hon var mer än nog, men det är inte så lätt att ta sig därifrån. How many clients would you have in a day? You work for 12 or 14 hours in the weekend. Usually no more than 25. How can you put up with that many? You get used to it. Don't you get sore? Yeah, but there's ways. Well, like when the doctor comes in, there's some things, some drugs she can give you to keep you from swelling up and getting sore inside. And there's different ways that you learn so that when you do get sore, you can take care of it. How do you keep safe? Well, everybody has to wear a condom, like I said. Some people, they don't like to, or they can't party if they know they have a condom on, so you just take it out of the package and put it in your mouth before you get back to the room. It's like chewing gum, and when you're going to give them head, then you just roll it on with your mouth. I insert condom in mouth. Voila! When you're lining up, and the guy stands there choosing, what does it feel like? Well, sometimes it feels like you're in a grocery store and they're walking up to the meat counter and looking you over. It's kind of degrading sometimes. But I don't know. That's what we're there for.
What happens to you mentally after a while? You just can't think straight. You know, sometimes you get upset, and you have to always be nice, and you have to always be treat the customers the best that you can. But sometimes, if you've been there 2 weeks at a time, 3 weeks at a time, once you've worked 14 or 21 days in a row, you know, 12 hours or 14 hours a day, you have to leave. It just sometimes it reaches a point where you have to leave. Maybe somebody will be rude to you, they'll do something bad, and it just gets in your head, now, I have to leave right now. Because it's hard work, and the rules here for all the houses are, you know, you have to be there for 2 weeks straight. What happened when you left? I'm not going to tell you that. Why not? He'd get real upset with me. Yes, but I he's not going to see this. I promise you, he's never going to see this. Okay, well, I wanted to leave, and sometimes they don't want you to leave. Some girls have to ask Joe's permission to leave. If it's one of his favorite girls, they have to ask him. And he wasn't around, so I couldn't ask him, and I told the manager I need to leave because I can't do this anymore today. I've seen too many people, I'm going crazy, and she told me I can't leave. And I had to call the police once before to leave, and I knew that I couldn't go out the front gate this time either, so another girl and I went over the back fence. It's a big, tall fence. We went over the fence, and Joe has pretty bad temper about these things, and really, we really disrespected him by leaving like that. And he had the security guards take all of our things out of our rooms, you know, books, clothes, pictures, everything that we have. And he made all the girls come out and watch, and he burned it. He burned it? He burned it. He got rid of it. From what I hear, what he actually did was he went to the bar, and he asked all the customers if anyone had any gasoline in their truck. And somebody had some, and he gave him a blue card, a free pass for it. And put the gasoline on our things and let them go up. Och för en dryg vecka sedan så la de faktiskt ner Joe Confortes bordell. Det var nämligen så att han hade så mycket skatteskulder så staten sålde bordellen på exekutiv auktion. Men Joe Confort har fler bordeller. Nu är det Sanne och Anne. Til spild af tid og tanker, af tår og sved. En by i farmer kan brænde ned. Men ilden der tænder sit hjerte, der længes, kan aldrig slukkes og brænde ud. Den næres af drømme, af tro og håb. Den er i en fisken, den er i et rød. Yeah.
träningarna. På hormoner. Kvinnliga. Kvinnliga könshormoner. Varför det? För att hänga med i toppskiktet. Har du märkt några bieffekter? Snällhet. Ja. Snällhet på gränsen till menlöshet, speciellt i samband med alkohol. Alltså jag var aggressiv förut, va? Det får man ta. Får man ta. Har det påverkat dig på något annat sätt? Moraliskt. Hur då? Ja, jag har så lätt att släppa till. Jag känner en dragning åt det andra könet. Vad det nu är för kön. Du var häcklöperska? Ja, 400 meter häck. Det gick bra, då fick jag medalj och eget omklädningsrum. Ja, och efter det? Efter det var jag i Kanada och var med i ett vedhuggnings-VM. Min kompis här, Erik. Erik är bättre på gång. Han började med sina kvinnliga könshormoner mycket tidigare än en halvår sedan. Och han är ju fint på gång som du ser. Jag har tekniken men inte kroppen kanske än. De här ryssarna, de fuskar ju, de använder ju riktiga kvinnor. Det är fusk. Ja, Lasse Hallström, ja. Vad jättekul det var, ja. Lasse Hallström, det var du som gjorde det här med Brasse för ett antal år sedan. Var det kul? Jag tror det var väldigt kallt på knäna, kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg väldigt få sketcher som jag gjort, men den kommer jag ihåg att det var kallt på knäna. För Lasse hade ju alltid väldigt mycket omtagningar, och jag tror att den där en minut och några sekunder, det tog väl en dag skulle jag tro. Ja. Och i den här, jag var inte så mycket klädd heller, så att det var kallt. Mm. Det var inte så där kul. Man tänker bara på dig som rolig. Men när du ser de här grejerna så verkar det inte som om du tyckte att det var så himla kul att göra. När jag ser det nu eller när du ser det på själva rutan, eller? När du ser, tittar på mig när jag tittar på mig, eller? Ja, just det. Nej, det var ju väldigt mycket konstiga saker man skulle göra om och om igen. Och speciellt under en period så var ju Lasse specialist på att hitta på anledningar till att göra halvdold kamera och så. Så han som kanske var lika skamsen som en själv, han stod gärna gömd någonstans. När man tappade ägg i tunnelbanan och antastade människor och så. Då stod han gömd bakom någonstans och sa, bättre, roligare, värre! Och så. Vilken bekväm roll du har haft hela tiden. Jag tappade byxorna på Sergels torg och stod jag gömd i en portgång och fnissade. Och så var han tvungen att gå runt där och tappa dem en hel dag. Och så kom han ut och skällde och sa, det var inte roligt. Tappa fotboll, tappa värre, tappa mer, tappa allt. Vi la stenar i byxorna för de föll för långsamt. Men nu, ni har alltså, jag visste faktiskt inte det, men ni har varit kompisar ända sedan ni gick i samma skola och sen efteråt så träffades ni på tunnelbanan. Mm. När ni bara var 16-17 år eller något, på 60-talet någon gång. Jag behöver inte gå in på hur länge sedan det var, men det var ett tag sedan. Och sen har du faktiskt varit inblandad som manusförfattare i princip varenda film du har gjort. Mitt liv som hund till exempel, för att ta en av dem senare. Nästan allting som jag har gjort i media har Brasse varit med på. Och spånat. Vi har suttit ihop på nästan alltihopa. Man har liksom inte fått något beröm. Okrediterat och krediterat i en salig blandning. Mm. Ja, det var ingen arbetsrelation, utan vi var ju kamrater. Mm. Och för mig var det väl förmodligen ett välkommet avbrott från, vad ska man säga, tämligen obeslutsamma akademiska studier. För att jag pluggade på universitetet då. Mm. Och hade ju egentligen inte någon aning om vad jag skulle göra, men tyckte att film var kul och Lasse Hallström var god och rar och trevlig att vara med och sådär. Så att det är klart att om man sitter över då en sån tjock bok i socialantropologi och någon ringer och säger, vill du vara med och göra film, så säger man att du gör man ju det. Men jag var i karriären, jag var ju anställd tv-producent och hade programtid att fylla. Jag var ju tvungen och det var en gång i veckan så var det minst 20 minuter man skulle fylla. Och jag var desperat. I huvudet. Aldrig hela sitt liv. Så men när, klart han ringde. Ja. Men när det då går på det viset att den här stackaren går kvar och trampar i gamla Svedala medan den här typen glassar iväg till Amerika och spelar in Hollywoodfilmer med berömda skådespelare, blir man inte bitter då? Nej, nej. Vi hade ett hemligt möte i Vaxholm när vi, och flera andra möten på den också, så att den har egentligen vi skrivit också. Ja, men vad har du fått betalt av Hollywood för det? Ingenting. Tyvärr. Nej, utan det är... Du fick en miljardlampa. Ja, äran. Är du nöjd med det? Ja, nej, men glädje. Du jobbar upp. Det har aldrig funnits, den där bitterheten har aldrig funnits. Han tyckte om att jobba utan personligt ansvar på den tiden. Nu är jag den som försöker uppmuntra Brasse att ringa till mig och bjuda in mig till ett möte på en idé som han har. Det sitter jag och väntar på nu.
Han har inte gjort det än. Nej, jo, nej, det är på gång. Det är på gång. Det där tar jag hand om själv. Ja. Men Lasse, vi ska prata lite mer om det. Vi fantiserar om det, att sitta ihop och jobba. Visst gör vi. Ja. Fast vi vet inte under vilka former. Och jag tycker det vore kul om... För då som det var förr så var det alltid jag som hade... Var kamrerna hade ansvaret och skulle... Jag hade programtid att fylla. Mm. Och nu vill jag att Brasse ska skriva och regissera, vill jag. För det vet jag att han kan bägge delarna. Och du så kommer som vanligt att göra som Lasse säger. Inte som vanligt. Där vill jag ha ju förhållandet förändrats lite. Nu bestämmer jag själv. Mm. Men det är ju vettigt det han säger. Mm. Ofta. Tycker jag. Fast, ja. För att han vill. Jag tror att han vill fast inte riktigt har vågat. Men jag tror att han vågar nu. Mm. Men så. Du har också vågat. Efter många om och men så har det faktiskt blivit en amerikansk film som kommer att ha premiär nästa år. Mm. Som du har spelat in med massa berömda skådespelare. Och då tror man ju att du ska tycka att det är jättekul att komma till tv och prata om den. Men det tyckte du inte var så kul. Nej, alltså jag har hållit på så länge så jag känner mig lite fånig. I och med att jag har varit fram och tillbaka där som någon slags ständig amerikafarare utan att få någonting uträttat. Så, och nu gudslov är det en film som är färdig. Jag har gått där fram och tillbaka i 3 år och tramsat. Och känt mig löjligare och löjligare för att... Det har inte blivit någonting. Men nu har det ju blivit någonting. Nu är jag jättestolt. Fast vi får inte se det förrän nästa Nej. År. Och det känns fortfarande lite fånigt. Ingen vet ju vad det har blivit. Så att, ja. Men nu är det så skojigt för nu är det färdigt. Ja. Det är egentligen rätt underligt att du har fått något gjort överhuvudtaget. För du är ju jämt sjuk. Lasse Halsplus var väl ditt öknamn förr i tiden. Ja. Jag hade ju halsplus. Jämt. Då, ja. Och opererade bort mandlarna gjorde också. Ja. Gjorde du med, va? Mm. Ja. Och sen har jag ju varit lite alltså, hypokondriker kan man väl säga. Jag tycker inte om det. Jag tycker att det där med själsliga symptom, det är något skamligt med det. Så att jag föredrar kroppsliga, rejäla grejer. Mm. Men en av hans bästa sjukdomar är den när hans näsa blev stor. Det är speciellt. Det var under en filminspelning. Jag satt vid klippbordet där och fram och tillbaka. Liksom till, fan, har den inte blivit stor? Och det blev större och större och hur längre klipptiden blev. Den har blivit större faktiskt. Ja, jo, nej, men så det är inte hypokondri. Det är inte sjukdom i alla fall. Ja, det är en speciell sjukdom. Men du har vågat ha mer själsliga åkommor sådär. Du har vågat tycka att saker är jobbiga, till exempel att ställa dig på scen. Nu är du tillbaka på scen och det har blivit jättesuccé med den här skvallen. Och då undrar jag, är det liksom mindre jobbigt nu? Har du blivit äldre och klok och mogen och gör det med vänsterhanden? Nej, vad ska jag säga? Ja, det har ju varit väldigt mycket prat fram och tillbaks om ångest och elände och depressioner och allt möjligt. Så jag vill påstå att jag är osedvanligt frisk människa. Det är klart att jag har haft min beskärda del av depressioner och småfobier och ångest och vad ska man säga, existentiella grubblerier och allt sånt där. Men i grunden är jag ju frisk eftersom jag gör så mycket åt det. Va? Mm. Jag funderar mycket på det och försöker lära mig handskas med det. Och livet är inte lätt. Nej, det är ju inte det. Och dessutom så att jag menar, mina friska drag är mycket större än de sjuka, så att säga. Och det är inga problem med att varva ner efter föreställningarna nu för tiden? Nej. Det brukar du tala så mycket om. Ja, det där är ju som... Det är ju en... myt som alla såna här skapande människor odlar, journalister inte minst, skådespelare, att man har jobbat på kvällen och popartister och allt sånt där, man jobbar på kvällen och sen så måste man ha en nedtrappningsperiod för man är uppe i varv. Och den ska gärna vara 6 timmar och gärna vara på krogen och så. Och så kommer man hem och är ännu mer speedad. Men jag skulle nog kunna gå och lägga mig alltså 5 minuter över föreställningen. Till exempel. Och idag höll taxin inte på att komma efter föreställningen. Yes. Då, så att jag... Hör knappt på att komma hit. Ja, det var en himla kul att du kom. Det var jättetrevligt med 2 snälla svenska pojkar. Jag hade 2 elaka danskar här för en stund. Så det var mycket värre. Vi kanske kan lära oss något av varandra. Om de lär oss något elakt så kan vi lära oss. Nej, de var underbara. Tack så hemskt mycket i alla fall, Lasse Brastre. Nu ska Marie Fredriksson sjunga för sin mamma Ines. Och för oss andra, Evert Taubes Så skimrande var aldrig havet. Så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så befriande. Fälten, ängarna och träden aldrig så vackra och blommorna aldrig
så ljuvligt doftande som när du gick vid min sida mot solnedgången, aftonen, den underbara, då dina lockar dolde mig för världen, medan du dränkte alla mina sorger. Älskling, i din första kyss. Kan man säga efter detta? Man kan säga tack, Marie. Och nu är i alla fall det här programmet slut för den här gången. Vi ses snart igen. Nästa vecka möter jag Libyens ledare, överste Muammar Gaddafi, och vi pratar om politik och personer. Och så bjuder jag hem världsstjärnorna Pet Shop Boys till mig. Dessutom i studion Sveriges roligaste kvinna, Ulla Skog. Och så tjejrockarna William. Och så Kalle och Göran med en ny teori förstås. Hej då!
you? I mean, you. I mean, maybe I wish I did. It's the covered wagon dress, you know, like you were crossing the mountains to rediscover, you know, America and all that sort of thing. Fashion did this, and I don't reason with it. You could be so pretty. So, Mr. Blackwell, you said you didn't like my farming look. How shall I look? Stina, this is the way you should look. Yes? Yes. Really? Kalle, Göran, ny teori, väntar jag spänt på. Jo, ikväll så tänkte vi dra på oss rödstrumporna och bli feminister faktiskt. Det tycker jag var mycket. Det är ingen annan som gör det. Nej, men vi såg ditt reportage där om Loredanas klänningar och vad det var. Och det som slog oss, det var ju hur han såg ut själv, den där Blackwell. Modeoraklet. Ja, men det är så typiskt. Kvinnor blir bedömda efter utseendet, men män, de får se ut som kommer hjälp utan att någon reagerar. Liksom. Ja, jag menar, det är som Mona Sahlin, vår arbetsmarknadsminister. Alla vet att hon har punkfrisyr, men vem vet någonting om hennes politiska bakgrund? Ingen. Ingen alls. Och när finnarna, de fick en kvinnlig försvarsminister, vad skrevs det om då? Hennes åsikter om Varsava-pakten? Nej. Hennes frisyr kanske? Ja, nej. Inte hennes åsikter om fredsrörelsen heller. Hennes tånaglar. Ja, de var knallröda. Ja, jag menar, när kommer någon att riva av Roine Carlsson sockerna och ta sig en titt? Ja, visst. Nej, men det här är så orättvist. För jag menar, Birgitta Dahl är en sån här exempel. Folk driver med hennes utseende och håller på. De tar flaskbottnar, sätter som glasögon och stoppar två toy i käften och folk skrattar ihjäl sig. Men det är liksom, det är ingen som tänker på hur Hans Werthén skulle göra sig ett par tangatrosor. Ja, men så här är det. När det gäller män, då räknar man meriter. På kvinnor räknar man celluliter. Och Ingrid Karlsson, kommer ihåg allt gnäll som var här om året om hur hon såg ut och hur hon klädde sig? Ingen kritiserar Ingvar. Och ändå så har man ingen skillnad på dem. Det är som är Lars Orup på hans boxer. Buff. Ja, visst. Och den här solariestekte Jan Karlsson, Sass Karlsson, som sitter där i sin vita, kortärmade skjorta med slips. Ska det vara en stor industriman? Jaså, han ser ut som om han jobbar på McDonalds. Och hur mycket har man inte läst om hon på Aktuellt, den här Anna Lindmark och hennes sensuella läppar? Men jag menar, varför får man inte läsa om Bengt Östers fylliga kinder? Snacka om jädd. Women with males yeah, working. Yeah, that'd be good. I mean, then men can go, then girls gotta go over there. You think that's a good idea? You mean the woman's gotta have a place? Well, the woman got it now. Yeah, but they're working there. But I mean, a place where men work and women go to have fun. I don't get it. Ja, det är inte så lätt att begripa allting här i världen. Men om en liten stund så ska vi berätta mer om hur det fungerar på Mustang Ranch. Mr. Blackwell heter en man som är mycket, mycket amerikansk. De senaste 30 åren så har han varje år utsett världens 10 sämst klädda kvinnor. Och i Sverige så brukar det bli på sin höjd en liten notis där. I Amerika så är det en världsnyhet. Mr. Blackwells trädgård är nerlusad av journalister och tv-team. Det är nästan som när den nådiga luntan presenteras här i Sverige. Och Mr. Blackwell, han är alltid inbjuden på alla viktiga fester. Några som har funnits med på hans famösa lista de senaste åren, det är Madonna, Cher, Lady Di och faktiskt också Bette Midler. When you're at the height of your fame, then he tells you how terribly you're dressed. If you cool off, you know, if you're no longer as hot as you once were, then you don't make, then you're not on the list. It's actually kind of sad when you're not on that list anymore. Mm-hmm. So you were not offended when you were on it? No, I was thrilled, because it was sort of an indicator that I was worthy of mention. You know, if I had been someone that he, listen, there are a lot of badly dressed people out there. But he only picks on the most famous ones. So it was sort of an indication of how famous you were at the time. I'm saying what most people think. And every time the list comes out, they say, well, I gotta tell you, you're really right. I mean, they do look awful, you know. So let's now have a look at some Swedish women who dress. This is your queen. Yes. So what do you think about her? The way she dresses. The only dress I feel is unworthy. Everyone looks like there's something wrong with their legs wearing a dress cut at that length. She's... Nu.
klipp till VB2. I kvällens Dabrowski går Stina på bordell. En bordell där även kvinnor kan köpa kärlek. I studion sjunger världsartisten Marie Fredriksson. En hyllning till VB2. Dessutom Sanne och Anne från Danmark och Lasse och Drasse från Sverige. Direkt från Studio 3, Dabrowski. Häftigt band ni har. Marie, du får vänta en stund där fram i baren. Tack. Så kommer jag till dig sen. Välkommen. Jag ska säga att Totta Näslund ska vara här ikväll också. Och så hoppas jag verkligen att Brasse Brännström hinner hit. Han håller på att spela med i pjäsen Skvaller en bit härifrån. Jag har ju varit på bordell i Amerika i Reno i staten Nevada. Och på Mustang Ranch, som den här bordellen heter, så har man börjat med jämställdhet. Det betyder alltså att även kvinnor ska få köpa sig lite kärlek, eller vad man ska kalla det. Jag tycker nog att den här idén verkar rätt befängd, men det verkar inte befolkningen i Reno tycka. You mean for the girls? Oh, I see where you're coming from now. I mean, you know, equal opportunity. I mean, you know, equal rights. Why not? For women? Yeah. Yeah. Oh, what's good for the gander? Why isn't it good for the goose? That's all right if they want to. I don't care. Doesn't bother me. I'm too old for that stuff. I think it's great. Super. Sure, they deserve the same thing that we deserve. I just went to Mustang Ranch the other day. You were? Yeah. What did you think of it? Very good. Uh-huh. And what do you think to have a similar place but for... Gorgeous here. But this is the only one I don't like. But this doesn't mean she's badly dressed. Does she qualify wearing that dress to if be on your list? If that was the only one I had seen, she could have qualified. Okay, let's have but, a look at another I lady. But I see past it in her. I see a perfectly gorgeous mind. Mm-hmm. Now, a lot of these movie stars, you look past it, and there is no mind. You see nothing. I mean, you see like the inside of a baseball man, empty. So what do you see here? If this were my mother, I would be embarrassed. I've got to tell you, she looks like she probably works late at night and probably gives change for a quarter. I mean, it's that whole... I just think she's horrible looking here. But she's a professional... No, this is professionally awful. I don't think you ought to look like you're running around in your underwear is what I'm trying to tell you. In here... This picture, she looks beautiful. And what professionally, if she wore this as a gown in society, socially, I would say it was not good taste. It's just far too theatrical. We have a woman who is not Swedish, but she's very well known in Sweden. Well, the first thing she ought to learn is how to stand. I mean, she looks like someone, you know, a duck with a broken neck. I can't believe her. Number two, this illusion dress is about the tackiest version of illusion dresses that I have ever seen in my life. And number three, if you're going to wear it out on stage. And is this her husband? If I were him, I wouldn't be smiling. I'd be probably knocking her down and grabbing her out of the room. This is no way. For this woman to look. So what about me now at last? Oh, well, Annie, you're hopeless. I mean, you look so farmery. I mean, you do like... Ja, på sätt och vis, jag tycker synd om männen. Så här, ingen ser dem. Alla tittar på Silvia, ingen tittar på kungen. Mm, fast när det gäller kungen och Silvia, då är det nästan... De skulle tjäna på om det blev ombytta roller. För Silvia har ju hållit på... Att man tittar på kungen? Ja, men Silvia har ju babblat i åratal om handikappade barn och allt sånt där. Men det är ingen som har lyssnat på. Alla är bara att titta på hennes fula hattar. Men kungen å andra sidan, han får se ut som han gör. Och det gör han ju verkligen. Men hans uttalanden blir däremot jätteuppmärksammade. Med känt resultat. Ja, men vad är det här för jämställdhet? Jag menar, ska det vara ytligt så ska det vara lika för båda kön, tycker jag. Ja, visst. Dags att granska gubbmodet. Mm. Okay. Och så här ser det ut när man tar sig en titt in i herrarnas värld. I regeringen är gråsossen trendledande. Oppositionen har svårare att enas om en gemensam färg. Ekonomen Bengt har hittat sina rutiga byxor längst ner i reakorgen. Kanske en randig topp.
för att bryta mönstret. Hårglädje i höst. Stil är huvudsaken. Svenssons strama, Karlssons kalufs. Det är inte bara snobbar som joggar. Här är ett krispaket med tofs. Fotbollsmodet. Så rött, så rätt. Balla bågar för män som vågar. Glasögonormar med glamour. Och han går som en karl. Han ser ut som en karl. Med en kropp. Konservativt djungelmode. Karl. Kolonial. Om jag nu är så ful. Nonchalant. Eller en himmelsblå tunika. Figurnära. Slipsar med sug. Bilds lilla röda. Stramt blått. Och höstens fluga är kommunal. Vacker i vinter, keps. Miljömode, sorterade sopor. Oblygt, oblekt. Det skadar inte med lite glamour i politiken, tycker jag. Macho, malm, höst från öst.